Så, men då har klockan slagit 10:30, va? Då rullar vi igång lite långsamt. Och jag ser att det fortfarande tickar på med lite deltagare här. Väldigt roligt. Men hej allihopa och varmt välkomna till dagens seminarium här på Centrum för kommunstrategiska studier på Linköpings universitet. Jag heter Josefina Syssner och är professor i kulturgeografi på Centrum för kommunstrategiska studier. Och vi är ett gäng kollegor här på CKS som hjälps åt att hålla i de här seminarierna vid lite olika tillfällen. Så att idag är det jag som ska försöka leda det här seminariet och nästa gång så träffar ni någon annan kollega ifrån oss på CKS. Våra seminarier, vi brukar vara 3 till 4 till antalet. Vi har dem vår och höst och de riktar sig framför allt till beslutsfattare och tjänstepersoner i kommunsektorn. Vi finns ju i Linköpings universitet och i Östergötland, men våra webbinarier besöks av tjänstepersoner och politiker från hela Sverige, vilket är jätteroligt. Idag tror jag att vi har träffat rätt i våra tema. Temat för dagen är resurserna är begränsade och hur kan prioritering och fördelning av resurser göras efter behov på ett rättvist sätt? Och det här är helt uppenbart en fråga som många i kommunsektorn brottas med just nu, för att jag tror att vi har rekord i antalet anmälda. 250 har anmält sig och vi är över 100 nu, 115 snart, som har loggat in. Så det här känns jättekul. Då ska vi se, då har vi kommit till dagens höjdpunkt, nämligen Barbro Krevers och Karin Bäckman. Välkomna hit! Tack. Vi är ju kollegor här på Linköpings universitet, men ni finns på en annan del av LiU, på prioriteringscentrum. Och ni kommer säkert att berätta det här, men lite kort, prioriteringscentrum, hur länge har ni funnits? Är det här, liksom, har ni jobbat med de här frågorna länge eller är det en ny fråga för er? Ja och nej. Vi har funnits länge i den bemärkelsen att vi bildades 2001. Då bildades vi på ett uppdrag av något som heter Nationella rådet för vårdpolitik. Och vad var det för någonting? Det finns inte längre. Det var ett samarbetsorgan mellan Socialdepartementet och dåvarande Kommunförbundet och Landstingsförbundet. Att nu skulle man arbeta med prioriteringsfrågor utifrån den utredning och delegation som hade funnits tidigare om prioriteringar inom hälso och sjukvård och hur man skulle arbeta med detta utifrån etiska principer och riktlinjer. Det har funnits ganska länge här. Har vi gjort. Och vi är en blandad kompott av medarbetare, ett 15-tal ungefär, men inte på heltid, med olika bakgrund, allt från vårdprofessioner till etiker och ekonomer och samhällsvetare. Ja, en stor bredd helt enkelt av kompetenser. Ja, det låter som att man behöver ha lite olika perspektiv med sig när man jobbar med just prioriteringar, att det handlar om både, som du sa, etik och ekonomi och så. Men vad har ni själva för bakgrund, Barbro och Karin? Om jag fortsätter då så är jag också samhällsplanerare eller kulturgeograf i botten och även ekonom och har jobbat med de här frågorna då väldigt länge. Först som ekonom och sen som lite mera bredare samhällsplanerare. Och jag är då en medarbetare vid Prioriteringscentrum och en centrumsamordnare ihop med vår föreståndare Lars Sandman som leder vår verksamhet. Försöker hålla ordning på någon sorts verksamhetsutveckling och verksamhetsstyrning. Och jobbar också med olika typer av uppföljningar och forskningsprojekt och så vidare. Och när jag inte är det, då är jag enhetschef där Prioriteringscentrum hör, som är en enhet som heter hälso- och sjukvårdsanalys. Som ni märker då kan hålla på med lite bredare saker än hälso- och sjukvård. Ja, Så det är min bakgrund. bra. Och Barbro, du kanske kommer säga någonting mer om det, men lite kort, vad är din bakgrund? Ja, jag heter Barbro Kevers och är nu biträdande professor i utvärdering och hälsoekonomi. Min forskningsinriktning handlar om vårdens kvalitet och prioriteringar. Och jag har en ganska lång yrkesbakgrund i både arbetat kliniskt i sjukvård och på ledarpositioner och på egentligen alla nivåer i den här regionen, Region Östergötland. Och jag jobbade på staben i mitten på 90-talet. När den här frågan om de etiska principerna för prioritering kom, eller den introducerades helt enkelt i vår lagstiftning. Och jag var med om att utveckla det arbete som Östergötland då
höll på med och vidhöll under, eller ja, de fortfarande håller på med det här, men det var en väldigt kreativ tid och väldigt intressant och spännande. Och sen har jag jobbat på Prioriteringscentrum här sen, ja, det är 10 år nu. Men, och jag arbetar på alla nivåer kan man väl säga, i hälso- och sjukvård, men också i kommuner. På senare år har vi intresserat oss också för deras prioriteringar, och det gör att vi också kommer utanför det som vi tänker är traditionellt hälso- och sjukvård. Men det finns väldigt mycket att lära mellan olika samhällssektorer, och det är det som vi har dragit nytta av också i vårt arbete. Mm. Och ja, det är väl ungefär det. Om man bara skulle säga ett kort ord om Prioriteringscentrums roll, så är ju den också att vara en kunskapsförmedlare, kunskapsspridare. Dels av egenutvecklad kunskap, men även av andras erfarenheter runt om i landet. Åt alla nivåer i vårt samhälle, från myndigheter, regioner, kommuner, organisationer och enskilda verksamheter. Jättebra. Och då känns det ju fantastiskt kul att vi kan hjälpas åt och sprida den kunskapen som ni har jobbat med att utveckla i många, många år. Att vi kan samarbeta kring det här webbinariet, Prioriteringscentrum och CKS. Mm. Men jag tänker att jag ska lämna er. Ni har ungefär en timme på er. Ni kommer både ha presentation, och sen så väljer ni själva när ni tar frågor och svar under den här tiden. Och sen så stänger jag av min kamera, och sen så dyker jag upp igen om lite drygt en timme och kanske ställer lite avslutande frågor till er och berättar om vårt nästa seminarium innan vi skiljs åt för dagen. Det här är ju temat då. Vad ska man göra när resurserna inte räcker? De är ju begränsade helt enkelt. Och vilka prioriteringar och fördelningar kan man göra för att det ska tillgodose behov på ett rättvist sätt? Och jag skulle ju visa den här agendan här förut. Och vi har ett upplägg som är så här, att vi börjar med att prata lite om motiv för att göra strukturerade prioriteringsarbete och föra in det som en rutin. Men vad har vi egentligen för lagar och principer att hålla oss till? Och vilka frågor kan vara viktiga att ställa när man ska göra det här? Att fördela resurser på ett rättvist sätt. Jag kommer gå igenom en del basala begrepp för att vi ska ha en gemensam förståelse också för de här frågorna helt enkelt. Sen kommer det ett avsnitt som handlar om en modell för prioriteringsarbete i en ledningsprocess. Och det är någonting som Karin och jag har skrivit om och som vi gav ut en rapport i vår rapportserie på Prioriteringscentrum. Det är den ni ser här längst till höger, gul. Den bygger mycket på ett arbete som vi har gjort tillsammans med Motala kommun och utvecklat tillsammans med dem under flera år. Där de sen till sist byggde in det här arbetssättet i deras ledningsprocesser. Men vi har väldigt mycket annan erfarenhet med oss också när vi har skrivit den här rapporten, och det handlar ju mycket om arbeten som har gjorts i regioner där vi kanske har jobbat mest egentligen på Prioriteringscentrum under åren som har gått. Men, och idag kommer jag att försöka lyfta fram både regioner och kommuner. Det finns väldigt mycket som är gemensamt, men det finns också sånt som skiljer. Då kommer jag att prata om det. Hur kan man lägga upp processer? Vad finns det för verktyg som skulle kunna vara underlättande i såna här både diskussioner runt prioritering, men också inför beslut? Och sen kommer jag att prata också om vad ska man tänka på när man ska ta sig an ett prioriteringsarbete. Och vi har också frågor som vi kan samtala om, eller som ni kan samtala om i era verksamheter och på era enheter, och ta med er när, även efter den här dagen. Och vi kommer ju också ta upp era frågor förstås. Ja. Ni kan också fundera på de här frågorna under tiden som jag pratar nu.
Och ni kan ju också ta en bild på det här med er mobil kanske. Och det handlar ju helt enkelt om det som Karin lyfte lite. Hur gör ni? Hur arbetar ni med de här frågorna? Och hur skulle ni vilja arbeta? Vad är det ni ser som era kanske svårigheter eller problem? Och vad skulle kunna vara en bra utveckling att ta sig an när det gäller det här? Ja, vad är då motivet för att man ska börja arbeta med prioriteringar på ett strukturerat sätt och föra in det som en rutin? Och med ledning av etiska principer ska jag också tillägga. Prioriteringar gör ju alla jämt hela tiden, för att vi måste helt enkelt välja när tiden räcker inte till allt och resurserna räcker inte till allt. Och det gäller ju all offentlig verksamhet. Den har en begränsade resurser och därför måste prioriteringar och ransoneringar göras. Och det görs ju också hela tiden. Frågan är bara hur det görs. Det är ju olika behov och olika åtgärder som måste vägas mot varandra. Och för att just stärka beslutens legitimitet behöver den här fördelningen uppfattas ske på ett rättvist sätt. Både internt i organisationen men också externt av medborgarna. Och här när vi pratar om legitimitet så menar vi att det ska kännas att det här är alltså att man har förtroende för de beslut som fattas. Även om man inte kanske är överens om vad det är man har fattat så kan man inse ändå att det här beslut som måste fattas. Och det är de här beslutsfattarna som måste göra det. Och därför så behöver man ha en resursfördelning som görs i en ordnad process. Och att man har väl underbyggda och strukturerade beslutsunderlag. Och att man tar beslut med vägledning av erkända principer. För annars så blir det ad hoc. Och det kan bli orättvist på det sättet. För när vi pratar om vad som är rättvist, då är det helt enkelt att det har skett på ett etiskt godtagbart sätt och på samma villkor. Det är vad vi menar här. Det vi kommer att prata om idag, det är en modell för prioriteringsarbete som vi då har arbetat fram, som jag sa. Och den består av olika moment. Dels ett moment som handlar om själva prioriteringsarbetet som består av olika delar. Planering, analysarbete och i kommuner så är det prioritering i nämnd och sen också en prioritering som kan ske kommunövergripande då, tvärs över alla nämnder och förvaltningar. I regioner så har man ju en annan organisering, men där kan ju då nämndens funktion till exempel motsvaras av ett centrum eller en division. Och sen hur det sker kommunövergripande, ja, men det är ju ofta i någon typ av nämnd eller styrelse. Vi har ett pass som handlar om hur man genomför det här och vad man behöver tänka på då. Och också uppföljningsarbetets betydelse för prioriteringsarbete och de delar som ett uppföljningsarbete kan innehålla. Det här kommer jag att återkomma till allt eftersom vi pratar här. För ytterst handlar det också om hur kan vi då komma överens om vad som bör vara högst prioriterat och vad som kan vara lägre prioriterat vid fördelning av resurser. Och när vi pratar om prioritering, då menar vi att det innebär att man sätter någonting före andra alternativ så att en rangordning uppstår. Och det kan ju vara till exempel mellan 1 och 10 då. Det är en vanlig typ av skala som vi rör oss med när vi arbetar med prioriteringar. Och det som är på plats 1, ja, då är det verkligen högst prioriterat. Och det som är på plats 10 är lägst. Och det kan man då använda sig av när det gäller att fördela nya resurser. Det kanske inte är det man tänker på idag.
Utan det kanske handlar om att man måste fördela minskade resurser. Eller det kan också vara att man måste omfördela befintliga resurser. Och då kan det här handla om att det är nya behov och åtgärder som har kommit till. Det kan vara förbesedda behov och åtgärder som man behöver. Man behöver öka kvaliteten kring det här. Det kan vara befintliga behov och åtgärder. Man måste ändå tillgodose att vården kan rulla på. Och det kan handla också om minskade behov och utmönstring av åtgärder. Så ett prioriteringsarbete kan handla om alla de här sakerna. För att någonstans så handlar allt det här om hur resurser fördelas och hur det kan ske på ett rättvist sätt. Både när man ska tillföra resurser men också när man ska ta bort resurser. När man måste minska så behöver det också ske på ett rättvist sätt. Prioriteringen i sig, när man gör den här rangordningen, den löser egentligen inte frågan. Utan det är ju sen, vad leder den rangordningen till? Eller vad är det som ska prioriteras till full finansiering eller full resursförsörjning? Vad kan man ransonera? Och här menar vi då att ransonering handlar om att minska resurser. Eller det kan också vara att ta bort något helt och hållet. Och man får då ut ett mindre värde, man får ett sämre resultat helt enkelt. Och det leder till är att det minskar kostnaderna, men det har då ett sämre resultat. Och ransonering är någonting som sjukvården har ägnat sig åt väldigt länge och kanske alltid. Och det måste också göras. Och det arbetar man med kontinuerligt. För att få det att räcka till så många som möjligt. Att befolkningen inte ska känna sig övergivna av hälso- och sjukvård. Utan att de ska kunna få någonting. Men det kanske måste vara ransonerat. Sen har vi ju den här möjligheten att effektivisera också. Och vad betyder det då? Jo, det är helt enkelt att använda resurser ger ett högre värde. Det ger ett bättre resultat. Och det kan vara att det minskar kostnaderna. Det kan vara ett smartare sätt att jobba med mindre resurser. Men det kan också öka kostnader. Många effektiviseringar gör att vi kan åstadkomma så mycket mer för till exempel människors hälsa än vad vi kanske kunde för 20-30 år sedan. En enorm effektivisering som har skett. Vi kan göra så mycket mer, vi når mycket längre, vi får bättre resultat. Men det har också kostat mycket, så det är inte givet att effektivisering innebär besparing. Det gör däremot ransonering. Så att det gäller att hålla isär de här begreppen. Och alla de här sakerna är någonting som är en konsekvens av att man har gjort ett prioriteringsarbete. Eller det bör vara det, helt enkelt. Och det är viktiga sätt att hushålla med resurserna. Och det prioriteringsarbetet kan hjälpa till med det är just att kunna föra den här resonemangen om vad ska få full finansiering, men vad kan vi ransonera? Och man kan också få syn på saker som man skulle behöva effektivisera. Eftersom det är nu tider där vi kanske måste göra besparingar, vi måste minska kostnaderna helt enkelt, så tänker jag gå igenom lite grann om olika typer av ransonering. Det kan handla om strukturransonering. Man minskar förutsättningar för det som ska göras. Och det kan då vara till exempel att man minskar på utrustning, lokaler, kompetens, personalstyrka. Och det leder ju ofta till det här då, att vi också måste göra processansoneringar. Vi skärper indikatorerna innan vi åtgärdar någonting så får det lov att bli lite sämre. Tidsansonering. Vi ger mindre tid för det som ska göras. Vi späder ut åtgärder. Det blir mer sällan besök kanske, eller
Man tar gruppbehandlingar istället för individbehandlingar, men allt det här leder till ett sämre resultat. Och det är ju det som då både struktur och processransonering leder till någon typ av resultatransonering. Ibland kan vi också göra det medvetna sådana. Man ransonerar att man endast åtgärdar vissa aspekter av behovet, men det andra får vi låta vara. Allt det här ger besparingar. Men det finns någonting annat också som man behöver vara observant på. Och det är sånt som ger en ransonering av kärnverksamheten, men utan att minska kostnaderna. Och det är effektivitetssänkningar som uppstår när personal ägnar sig åt något som inte tillför något värde till kärnverksamheten, som motsvarar den resurs som åtgår. Och det här behöver man ju vara observant på. Och när vi är ute och träffar människor så idag så kan jag ju observera att många lyfter fram den dokumentation som en sådan sak som man kanske skulle behöva utveckla och förenkla och inte behöva lägga så mycket tid på som nu läggs i all hälso och sjukvård, men också i andra områden. Men det finns säkert andra exempel som ni säkert tänker på också, som handlar om att vi sänker effektiviteten för det vi ska göra. Vi tar bort resurser och lägger dem på någonting annat. Och då måste man ju väga det. Ibland är det rimligt. Utvecklingsarbete till exempel, det behöver göras. Men det finns också sånt som kanske inte leder framåt. Ja. Vad är det då för principer som vi skulle kunna hålla oss till? Jo, i hälso och sjukvård så finns ju tre etiska principer för prioritering. Och de här togs fram i början av 90-talet i en stor prioriteringsutredning som den kallades, med ett stort arbete, och det var en parlamentarisk utredning. Och den blev så småningom en proposition, ett lagförslag, som sen landade i hälso och sjukvårdslagen och fördes in. Så den här motsvarande text kan ni hitta i hälso och sjukvårdslagen. Det är inte exakt likadant formulerat kanske, men det är samma innebörd. Och den viktigaste principen, det är den människovärdesprincipen. Alla människor har lika värde oberoende av personliga egenskaper och funktion i samhället. Och den handlar om att hälso och sjukvården inte ska särbehandla eller diskriminera människor. Vi ska inte göra någon skillnad på vilken ålder, kön, etnicitet eller funktion i samhället som människor har. Alla ska kunna få bli behandlade på samma sätt. Det är en jätteviktig princip att hålla. Den är överordnad de andra två. Nästa princip, behovsolidaritetsprincipen, den handlar om att ge mer av vårdens resurser till de mest behövande. De med de svåraste sjukdomarna, den sämsta livskvaliteten, och solidariskt sträva efter jämlik hälsa i befolkningen. Det är vad den handlar om. Och kostnadseffektivitetsprincipen, den handlar om att i val mellan åtgärder så ska man göra en Det ska finnas en rimlig relation mellan kostnad och effekt. Och det handlar ju också då om att vi inte ska slösa resurser på åtgärder med liten eller ingen nytta, helt enkelt. I den här propositionen så skriver man också att det är viktigt att man har ordentlig kvalitet på den kunskap som det här ska bygga på då. Vad vet vi egentligen om effekter och nytta av metoder, och vad vet vi om kostnader och rimlighet i det som åstadkoms? Man sa att det här gäller för all offentlig finansierad sjukvård. Alla har rätt till en bedömning. Det kan man inte välja bort. Och ett vårdbehov är också någonting som hälso och sjukvården ska kunna åtgärda. Människor kan ju ha många olika behov, men om det inte hälso och sjukvården inte har kompetens för det, så är det inget hälso och sjukvårdsbehov.
Högt prioriterad, ja, de ska kunna få mer av vårdens resurser helt enkelt. Man lyfter också fram vikten av att ha öppna prioriteringar. Att det ska finnas en demokratisk förankring i hur prioriteringar görs. Att medborgarna ska veta på vilka grunder prioriteringarna har tagits eller gjorts. Och det här finns ju då att läsa mer om i både i hälso- och sjukvårdslagen men också i den här propositionen som ni ser här nere refererat. De här principerna leder också då fram till två viktiga begrepp här. Och när man ska säga att vårdens resurser ska ges till de mest behövande så klart att man måste ställa sig frågan, ja, men vad är det då? Vilka är det? Och då kommer man in på det här med svårighetsgraden. Hur svårt människor har det när det gäller hälsa och livskvalitet. Och vilken nytta olika åtgärder kan göra. Och de kommer jag nu att prata om en hel del framåt. Men för att komma tillbaka till då andra områden än hälso- och sjukvård. Hur kan det här angå dem? Ja, då sa man det i den här utredningen. Att det finns ju ett... där ger de ett stöd för att de här principerna skulle kunna användas även inom andra områden i samhällets välfärd. De menade på att det här är viktigt för att kunna få en gemensam... ja, man har några etiska regler för hur man ska fördela de gemensamma resurserna inom välfärden. Och att det ska styras efter behov och inte efter efterfrågan. Man menade också att om man har en sådan sak så skulle det skapa förståelse hos befolkningen för de svåra politiska avvägningar som man måste göra. Allt det här pekar ju på betydelsen av att man också har ordnade processer för sitt prioriteringsarbete och att man har de här erkända principerna. De har visat sig vara väldigt robusta. Och när vi har arbetat med den här prioriteringen inom kommunen som då omfattar alla samhällssektorerna som en kommun har att sköta, så är utgångspunkten att de går att använda om de inte uppenbart strider mot andra styrande lagar. De här leder fram till ett antal frågor. Hur svårt det är, vilken nytta en åtgärd ger, vilka resurser som krävs, hur rimligt det är att använda de här resurserna till det och hur är det jämfört med annat. Det här är frågor som man alltid kan ställa när det handlar om att fördela resurser. Oavsett vilken nivå man befinner sig i, antingen direkt i sjukvårdande verksamhet men också på övergripande beslutsfattande nivåer. Här är en liten bild, en illustration för hur man kan tänka runt vad som är svårt eller mindre svårt. Där man då tänker sig att man har två ändpunkter, bästa tänkbara och sämsta tänkbara. Och ju närmare sämsta tänkbara hälsa eller livskvalitet, ju större svårighetsgrad har man. Och då tog man också fram att det handlar både om nuvarande tillstånd men också risk för framtida ohälsa. Och det gör ju att man också kan arbeta med frågor som handlar om förebyggande preventionsarbete och så att man kan sätta in det i samma sätt att resonera. Och om man då har en åtgärd som kan lyfta någons hälsa från det absolut sämsta tänkbara till bästa tänkbara, det finns ju sådana, tack och lov, då kan man säga att då skapas en mycket stor nytta. Men det är inte alltid som det går. Utan det kan vara att man kommer från en mycket svår situation. Men till sist så kan man ändå göra någonting så att man kanske höjer den hälsan till. Man kommer upp en bit på hälsan, hälsoskalan. Och då ser man att ja, men det ger en liten nytta. Och om man bara har en mindre sänkning av sin hälsa
Ja, då kan egentligen den åtgärd som trots att den återställer hälsan så kan den ändå inte ge någon stor nytta, utan den är också en liten nytta. Och det är för att om man skulle väga den här som då ligger, har mycket stor svårighetsgrad, men man kan ändå göra något för den mot den som har en mindre sänkning, så ska man prioritera den som har en mycket stor svårighetsgrad. Även om man inte kan göra någon stor nytta. Och det handlar ju just om det här att utjämna ojämlik hälsa i befolkningen. Så det här är ett sätt att tänka runt den. Det kan vara svårt att fundera över det här, men det är så de här sakerna fungerar, de här principerna. Och där man då säger att det som har mycket stor svårighetsgrad, ja, då ska man kunna få mera kostnader eller resurser helt enkelt. Medan de som har lindrigare tillstånd ska inte kunna få lika mycket. Och det här är då ett resonemang som man också kan föra in i andra områden och som då i kommuner till exempel, där det kan handla om mål som om samhällets livskraft, invånares hälsa och välbefinnande, men också organisationens effektivitet. Och här tänker jag att det här är också någonting som regioner behöver fundera om. Jag menar, regionen har många olika uppdrag också. Den har inte enbart hälso och sjukvård. Och organisationens effektivitet är också någonting som man hela tiden måste arbeta med. Och man har ju bara egentligen, det är ju samma resurser som ska räcka till allt det här. Det man får in på sina skatteintäkter. Och därför så är det här en modell som skulle kunna vara ja, tänkbar, användbar också. Där man kan föra den här typen av resonemang med olika åtgärder som skapar olika nyttor. Och där man då kan resonera om att om en sånt som har mycket stort, där man ser att den ligger långt ifrån de mål vi har för samhälle, invånare, organisation. Ja, men där behöver vi satsa mer resurser helt enkelt. Så att det är en tankemodell helt enkelt som man kan förhålla sig till. Och här är lite exempel på områden då som vad kan det handla om? Samhällets livskraft. Och här vet vi att många samhällen eller kommuner idag kämpar med antal invånare till exempel. Men oavsett om man är en liten eller en stor kommun så behöver alla fundera över det här med livskraften i samhället. En liten kommun kan ju också ha en livskraft och sätta upp mål för den. Invånarens hälsa och välbefinnande kan handla om många olika saker och som man har satt mål för. Och liksom organisationens effektivitet. Ja, vad är det här med kostnadseffektivitet då? Ja, om man ska jobba med hälsoekonomiska analyser, då handlar det alltid att man gör en jämförelse med någon annan behandling. Alltså den kanske näst bästa behandlingen mot något som nu kommer nytt. Det är en vanlig situation. Befintlig behandling mot någon ny behandling. Eller i relation till ingen behandling, om det är någonting där det inte funnits någonting förut. Vad händer då? Där man då jämför helt enkelt den nya kostnader och effekter mot den gamla behandlingens kostnader och effekter. Och att man måste då fundera över det här, om det också ger hälsa för en rimlig kostnad. Är det värt den här? Och egentligen behöver man sätta upp gränsvärden för vad vi är beredda för att betala för en ökad hälsa. Och det här görs ju i praxis kan man säga, i till exempel när de tar beslut om förmåner för läkemedel. Då har man ju ofta, eller då gör man ju den här typen av analyser. Det här finns ju då naturligtvis inte inom alla områden och för alla behandlingar och vad som görs. Utan det som det ofta handlar om, det är ju helt enkelt att man som beslutsfattare måste
fundera över det här om rimligheten. Får vi ut den nyttan för de här resurserna vi satsar? Är det värt de pengarna helt enkelt? Men någonting som idag då ibland dyker upp, det här, men allting handlar bara om ekonomi. Ja, men det är också en etisk sak att vi arbetar med våra resurser på ett ekonomiskt genomtänkt sätt. Så att vi inte slösar med dem. Så att ja, det är verkligen etik i detta. Något som man också behöver tänka på, det tänker jag att många ni som sitter och tar såna här typer av beslut har en väldigt hög medvetenhet om det som vi brukar kalla för alternativkostnaden. Det vill säga när man ger resurser till något så är det ju något annat som då inte kommer att kunna tillgodoses. Och att det kan finnas, man tränger ut saker helt enkelt. Och ibland är det rimligt. Därför att det är lägre prioriterat. Men ibland kanske det händer utan att man är riktigt medveten om vad är det nu som inte kommer att bli gjort. Och den tanken bör man alltid ha med sig. Så om jag summerar det som jag sagt nu så handlar det om det här tre viktiga begrepp att ha med sig. Svårighetsgrad, nytta och kostnadseffektivitet. Då går jag vidare till det som handlar om det här med hur man bygger upp ett prioriteringsarbete. Och ni kan läsa mer om det här i den här rapporten. Men de här delarna handlar om planera ett prioriteringsarbete. Och vad är det som behövs då? Jo, man behöver ta fram instruktioner och information för vilka förutsättningar som finns. Man behöver ha en dialog med de som är involverade i det här arbetet och ansvariga personer där man tar upp viktiga saker som ni ser här i den blå rutan här nedanför. Man måste göra ett analysarbete när man har fakta att tillgå. Hur ser situationen ut? Vad har vi för behov? Hur ser målen, kvaliteten? Och hur ska vi arbeta med fördelningen och ransoneringar och effektiviseringar. Och här finns då också förslag på ett antal verktyg som man kan använda sig av i den analysen. Och när man har gjort det arbetet så att man har ett underlag och har gjort en prioriteringsordning så behöver man då ta beslut om det här i den. Här i det här är det, handlar det om nämnd och förvaltning i en kommun. Och när kommunen eller när förvaltningen eller nämnden inte kan hantera det inom sitt eget område. Det kan handla om att det här berör fler förvaltningar och nämnder. Eller det här klarar inte vi av inom vår budget helt enkelt. Ja, då kan man lyfta upp det till ett gemensamt forum. Där alla lägger in sina förslag på vad är det för situationer vi håller på med och vad är det vi ska prioritera och ransonera. Och gör ett sådant arbete tillsammans i ett så kallat prioriteringsforum. Och sen tar man då ett kommunövergripande prioritering och beslut. Helt enkelt. Ett sånt här verktyg som vi vill slå ett slag för, det är ju det här som vi kallar för verksamhetsanalyser. Att alla verksamheter kan göra den här typen av analys. I det här fallet så har vi lyft det som man brukar kalla en styrportsmodell. Där man belyser situationen ur olika perspektiv. Invånare, medarbetare, ekonomi, hållbarhet. Det kan ju finnas andra som man vill lyfta fram. Och så går man igenom situationen helt enkelt. Man har kvalitetsindikatorer som kan, i det här fallet är det ett exempel som kommer från en samhällsbyggnadsförvaltning. Och handlar om tillgänglighet till exempel för invånarna. Det kan handla om personalomsättning eller ekonomi. Och rutiner, hur man utvecklar det, kan vara en hållbarhetsfråga.
Och vad ser man för möjligheter och hot för framtiden också, så att man tar in en utvecklingstanke i det här? Och vad är det för situationer som behöver nya resurser? Och vad är det som kan ransoneras och effektiviseras? Och det här kan ju då handla både om att man behöver göra besparingar, men det kan också handla om att man behöver helt enkelt omfördela. Att det finns situationer som är viktigare, som behöver nya resurser, och det finns annat som vi kan dra ner på. På det här sättet så får man en bra bild av den verksamhet man håller på med. För att det här är ju hela tiden ett föränderligt landskap, kan man säga. Situationerna ändras hela tiden. Och när man har gjort den här översikten, ja, då kan den tanka in i någon typ av verktyg för rangordning. Och här går jag tillbaka till vad som har använts väldigt mycket i hälso- och sjukvård. Och det är den här som vi kallar nationell modell för öppna prioriteringar inom hälso- och sjukvård. Ett verktyg för rangordning. Och där man då kan lista upp helt enkelt. Man jämför olika tillstånd, åtgärder. Och så tar man ställning till svårighetsgraden, nyttan, kostnader i relation till nytta. Och helt enkelt gör en rangordning. Och som ni ser här, så den här översta då, ja, men den har liten svårighetsgrad, liten nytta. Den har en hög kostnad i relation till nyttan, och då hamnar den långt ner. Medan den andra har då en stor svårighetsgrad, stor nytta, måttlig kostnad i relation till nyttan. Och då hamnar den högre upp, helt enkelt. Det här gör att man får en tydlig information som man kan föra resonemang om hur man ser på det här. Sen, det här är en väldigt schematisk bild, och man kan ju ge en betydligt mer information än vad just den här lilla rutan visar, men det är ett verktyg som man kan använda sig av, och har använts och används bland annat i Socialstyrelsens nationella riktlinjer för hälso- och sjukvård. Och den används inom många andra, eller flera andra myndigheter. Och den används i verksamheter på olika nivåer i hälso- och sjukvård, helt enkelt. Vi utgick från den när vi arbetade tillsammans med Motala kommun och gjorde en snarlik. Men där vi har tagit in lite fler saker. Det här kan ju handla om olika målområden, till exempel. Var befinner vi oss någonstans? Är det på samhällsnivån eller var är vi? Men där vi också har särredovisat kostnader. Och ibland kan man också lägga kostnader för flera år, om man ser att här sker en kostnadsförändring över åren. Så att den här modellen, eller verktyget kanske jag ska säga, är ett flexibelt verktyg, helt enkelt. Man tar med det man tycker att man har nytta med av. Ja, jag skickar med lite frågor om ransonering som man kan ställa sig när man håller på med det, och om effektivisering. Här är ett exempel på hur man kan använda det när man ska göra investeringar. Och här ser ni att här har vi tagit med kostnader för flera år framåt. Men det bygger på samma principer för att kunna väga olika alternativ. Ibland är det samma problem eller situation men man har två olika lösningar för den. Och då vill man se vilken av dem ska vi välja. Men det kan också vara olika situationer eller behov som man vill väga mot varann, och olika lösningar. Så det går att göra på olika sätt. Och det här är ett exempel på hur man då helt enkelt i ett gemensamt forum lyfter fram de behov och de åtgärder som man ser, och där man då kan använda samma begrepp och principer för hur man bedömer det.
Det viktiga aspekter i prioriteringsarbetet det är att man har ett faktaunderlag och att man kan strukturera upp det så att det blir tydligt. Att man har en delaktighet, att de som är berörda ska också vara med i det här arbetet och ta fram underlag. En fördel att knyta ihop kvalitetsarbeten med prioriteringsarbete och att man kan utforma verktyg för det här ändamålet så att det passar den verksamhet man håller på med. Men det är bra att hålla kvar de här frågorna om svårt, hur svårt är det här, vilken nytta skapar det och vilken kostnadseffektivitet ser vi här. Och att man kan använda sig av de här verktygen då för att rangordna och omfördela och utökade eller minskade resurser. Skapa delaktighet är viktigt. Viktigt med kollegialt stöd och diskussion. Och att man också på det här sättet kan granska de här prioriteringsresultaten och ställa kritiska frågor till det. Ja, men, finns det risk för att vi särbehandlar människor här på ett sätt som vi inte ska göra? Finns det risk för undanträngning? Är det här rimligt? Och så vidare. När man har gjort det så handlar det också om att sen genomföra det här prioriteringen. När man väl har kommit fram till sin prioriteringsordning och vad av det här man ska ge resurser. Och då handlar det i kommuner om att man är på förvaltning och nämnd helt enkelt. Går igenom vad som är möjligt att göra i de verksamheterna och att man tar fram verksamhetsplaner. Och att man jobbar också med mål- och resursplaner och internkontrollplaner för det kommande året. Så att det knyts in i den verklighet man har att hantera. Och uppföljningsarbetet, ja, en del sker ju kontinuerligt som rapporteras in hela tiden. Och en del är periodiska rapporteringar. Men de här skapar ju underlag för saker man måste hantera löpande. Och åtgärda för att säkerställa att man håller målen och att man den inriktning man har bestämt. Men det är också sånt som tankar in till nästa års prioriteringsarbete om man jobbar årscykliskt. Vilket vår modell då bygger på. Att här kan man se att hur man under ett år kan arbeta med en planeringsfas. Analysarbete där man jobbar med prioritering inom, i det här fallet en nämnd, men det kan ju också vara ett centrum eller någon annan division eller så. Och hur man kan jobba tillsammans övergripande över en organisation. Och under tiden så pågår det här uppföljningsarbetet och tankar in information och faktaunderlag till det. Det här kan ju då översättas till ja, egentligen vilken nivå som helst i en organisation. Att man kan jobba på det här viset. Vi har gjort ett annat arbete tillsammans med nätverken för hälsa, uppdrag, hälsa och demokrati. I det nätverket ingår större delen av Sveriges regioner och det finns möjligen också några kommuner med. Och det här är också något som jag skrivit en rapport om. Och den ser ni här, vägledning för prioriteringen behovsstyrd hälso- och sjukvård för god och jämlik hälsa i hela befolkningen. I den så finns det också information om hur man kan bygga upp sådana här prioriteringsprocesser i en region. Och också hur man kan arbeta cykliskt över ett år med de här prioriteringsarbetet. Ja, vad är då viktiga aspekter i ett prioriteringsarbete? Jo, det är ju att det behöver omsättas i praktiken. Vad det innebär för verksamheter. Det behöver föras in i arbetsrutiner, i budget och verksamhetsplaner. Och att uppföljningsarbetet ger underlag för nästa omgång av prioriteringsarbete. Att man ska hålla målen i sikte. Och att man ska vara pragmatisk. Det är en uppmaning som vi verkligen vill ge.
att det är bättre att ta ett steg i rätt riktning än att bli stående i en sörja, skulle jag säga. Nu ska jag prata lite om hur man kan ta sig an ett prioriteringsarbete just av det skälet då. Och nu pratar jag då om en övergripande nivå i en region eller en kommun. Då är det väldigt betydelsefullt att det finns en vilja och motivation bland ledningen, bland ledande politiker och ledande tjänstemän. Saknas det ena eller det andra blir det otroligt mycket svårare att nå någon framgång. Utan här behöver man gå fram tillsammans helt enkelt. Det handlar om att ha ett ledarskap som är tydligt, uthålligt, att det finns en kontinuitet. Det är ett bra sätt att starta är att skriftligt formulera mål. Man kan säga ett sorts intentionspapper egentligen. Där man skriver ner vad är målet för oss. Vad är vårt syfte med att vi vill göra en utveckling av vårt prioriteringsarbete. Och vilka förutsättningar tänker vi ska finnas. Eller vad ska det här arbetet karaktäriseras av. Till exempel att det ska finnas en stor delaktighet också. Just när det gäller delaktighet så är det en väldigt viktig sak. Att man har en kommunikation och man skapar ett medägande och ett lärande bland de som är berörda. Och det kan ju vara, beror på var man befinner sig i organisationen, men det är viktigt att ledningen tar med, inte sitter och bara jobbar själva med den här frågan, utan att man tar med medarbetare in i arbetet och att man har ett kontinuerlig avstämning. Att man har gjort en tydlig rollfördelning och att det också följer mandat med det. Ett bra sätt att arbeta är att man jobbar i mindre förbättringscykler. Där man prövar sig fram och utvärderar hur gick det här. Och på det sättet kan man också, genom att man skapar engagemang i verksamheten eller den nivå man befinner sig på, så sker det också en implementering genom det. Alla är införstådda med hur det här arbetet går vidare och sen så ser man vad behöver vi göra bättre nästa gång. Och man kan avgränsa sitt arbete till att börja med någonting och sen bygga på. Nu gjorde Motala kommun någonting som var ganska häftigt och det var att de bestämde sig för att nu ska det här gälla för alla förvaltningar och nämnder. Nu gör vi någonting som alla kommer att vara med på. Och det gick väldigt bra. Men där fanns det också en uthållighet. Man arbetade på ett hållbart sätt och man hade kontinuitet i de här arbetssätten. Och det är ju någonting som vi naturligtvis vill uppmuntra till. Och att man har som sikte att bygga in det som en rutin helt enkelt. Det är en jätteviktig sak så att det inte blir en sak man gör en gång och sen orkar ingen mer. Utan att man knyter fast det till vissa andra beslutsprocesser. Budgetarbete och så vidare. Där kan ni säkert tänka ut något bra. Det handlar om att skapa den här legitimiteten både internt och externt genom att man jobbar på ett seriöst sätt med de här frågorna. Det mycket går ut på det helt enkelt. Och här kommer vi tillbaka till de här frågorna som vi hade i början. Och de kommer vi att skicka med er. Vi tycker det är ett bra sätt är ju att fundera över hur är det nu och vad är det som vi egentligen inte är så nöjda med om det nu finns något sånt. Vad skulle vi vilja utveckla? Hur skulle vi vilja arbeta med prioriteringsfrågorna i vår organisation? Det är ett väldigt bra sätt att börja. Och med det så slutar jag min dragning här. Men här ser ni också var ni kan nå oss. Vi har en webbsida och vi har mailadress.
och vi finns på lite olika medier, helt enkelt. Man går gärna in på vår hemsida. Där finns det väldigt mycket information av olika slag och hjälpmedel för att komma igång eller komma vidare med sitt prioriteringsarbete. Det finns små filmer och det finns rapporter och ja, allt möjligt. Och sen finns vi också. Som Karin sa här i början, vi är ett antal medarbetare med en bred kompetens. Och vi jobbar nu väldigt intensivt. Vi har fått otroligt mycket förfrågningar från alla håll i Sverige med hur de ska utveckla sina prioriteringar. Här stoppar jag delningen. Och nu kan vi gå in på frågor som har kommit in. Ja, det kommer in en del frågor under tiden. Det är jätteroligt. En del är lite mindre, en del är lite större. Jag kan plocka upp en fråga här som jag tycker är lite intressant från en kommun. Man ser lite tendenser till överstyrning i kommuner, till exempel där man har politisk styrning på flera olika nivåer. Och det kan ju finnas, ja, det finns ju oftast nämnder då naturligtvis för de olika förvaltningarna. Finns det några svårigheter med det här sättet? Så har ju inte riktigt en region det på samma sätt. Nej, och det är väl en av de stora skillnaderna som vi ser. Det är ju att politiska engagemanget i kommuner är, det sträcker sig mycket längre kan man säga än vad man ser i regioner. Och det finns säkert en tradition bakom varför det är så. Men, och det är ju därför det är viktigt att man kanske arbetar med den här typen av utveckling, att skapa faktaunderlag, att komma överens om vad det är man ska ta ställning till eller utifrån vilka principer man ska ta ställning till olika saker och att man får en samsyn runt hur just prioriteringsarbete ska gå till. Man behöver inte vara överens om beslut, vad man sen till sist landar i, därför att det ligger ju i demokratins villkor att man ska kunna ha inverkan utifrån sina politiska partier med på hur ett samhälle utvecklas till exempel, vilka mål man sätter upp och så. Men arbetssättet är ju en viktig sak att man är överens om. Och sen är det ju så att när vi tittar över Sveriges olika kommuner och även regioner så är de ju organiserade på så otroligt många olika sätt. Även om det finns gemensamma teman kan man väl säga så är det ändå. Och varje kommun måste ju organisera sig så som de tycker är bäst för dem helt enkelt. Jag tänker också på det här med vikten av att skapa arenor och mötesplatser under sitt arbetets gång över tid. Där man möts i diskussioner, man kan kalla det prioriteringsforum ibland. Där politiker, tjänstemän och verksamhetsföreträdare i någon form träffas för att diskutera de här frågorna. Och komma lite överens om hur man ser på det här med vad kan vara ett större besvär eller ett behov om det gäller hälso- och sjukvård eller om det gäller kommunal verksamhet. Där man kanske kan nå någon form av samsyn eller insyn i alla fall i varandras olika verksamheter. Att det där som du presenterar från din förvaltning, det verkar ju faktiskt vara lite större besvär och behov än det jag har, som jag tycker är värst hos mig. Det verkar drabba folk på ett värre sätt. Folk verkar må sämre inom ditt område. Att arbeta för den här gemensamma bilden och samsynen i en organisation, någon sorts gemensamt ansvarstagande kan man kalla det för. Mm. Ja, men det är sant Karin, det där möter vi ju ofta, de som arbetar på det sättet. Det är ju det de uppskattar väldigt mycket, det är samtalet och det är det, en av punkterna där handlar det om det här kollegiala samtalet, men det handlar om alltså samtal mellan olika funktioner och mellan politik och tjänstemän och verksamhetsansvariga. Det är en jätteviktig process. Så prioriteringsarbetet behöver vara strukturerat. Men och också dialogen i det arbetet är A och O. Det är det som är viktigt.
En annan fråga handlar om underlag för beslut och i såna här processer. Hur, det här med antal, om det handlar om få eller många i olika grupper. Mm. Hur ska man ta hänsyn till det? Mycket av annan statistik visas ju på till exempel antal. Mm. Har det någon betydelse om det är få eller många i en grupp med ett visst behov mm. jämfört med en annan? Man kan säga att om de har samma effekter. Ja, när man ska ta ställning i hälso- och sjukvård så är det så här att när man ska ta ställning till om till de här tre delarna, svårighetsgrad, nytta och kostnadseffektivitet, då bryr man sig inte ett skvatt om hur stor den här gruppen är, utan då tittar man enbart på vad får vi ut för hälsa i förhållande till de resurser vi sätter in och hur svårt det är tillståndet. Men när man sen kommer upp på en budgetarbete, då är det klart att det spelar roll om det är en stor grupp eller om det är en liten grupp. Och jag kan ta ett exempel på hur man tog beslut om ett nytt läkemedel som handlar om hepatit C som kom för ett antal år sedan och som var revolutionerande. Men det var extremt dyrt därför att det var också en stor grupp som skulle behöva det här. Och hade man satsat på det fullt ut, då hade det renerat i stort sett all hälso- och sjukvårdsbudgeten enbart detta. Och då sa man att det är inte rimligt, vi kan inte göra så, utan vi gör så här att de som har det svåraste tillståndet i den här gruppen, det är de som kommer få det här och sen kommer vi arbeta av det här allt eftersom. Och sen väntade man ju också att de här eller läkemedelspriset skulle sjunka så småningom, och nu tror jag det är fullt infört. Men det är en sådan exempel på avvägning. Men det, man kan också tänka att ja, men är det väldigt svåra tillstånd, då behöver man sätta resurser på dem, och då är det något annat som behöver få mindre resurser helt enkelt. Så att, i ett budgetarbete så behöver man ändå ta ställning, men man får inte glömma principerna man har att följa ändå. Så det är en avvägning man håller på med hela tiden. Jag har också fått en fråga här om analyserna som man behöver göra inför ett arbete. Det måste man göra inför alla budgetarbeten, men om man nu ska göra lite extra analyser om behovet i befolkningen till exempel. Mm. Hur ofta måste man göra det här? Det låter ju som att det tar lite tid att göra det här. Kan man på de här analyserna sätta ett lite längre bäst före datum så länge de gäller? I en kommun har man ju oftast ett treårsperspektiv. Ja, nej, men det är väl en rimlig... Alltså, jag uppmuntrar verkligen till att vara pragmatisk. Det är bättre att försöka göra någonting på ett, liksom, på ett systematiskt sätt än att inte göra någonting alls för att det är för svårt. Men det är ju någonting som vi ser egentligen skulle behöva utvecklas i Sverige överhuvudtaget. Vi har så otroligt mycket information egentligen, en massa register och så. Men frågan är hur tillgänglig den informationen är för i såna här situationer. Så att man, det är ju så, man kanske inte kan ha koll på det här vartenda år och göra uppdateringar, men det är bra att man ändå försöker skaffa sig så bra information man kan om hur behov ser ut i en befolkning som man har ansvar för. Så att... Och så tänker jag på det du sa förut, Barbara, som man kan trycka lite extra på. Att arbeta stegvis. Mm. Att bygga upp arbetet allt eftersom. Ja. Att inte tänka att man kanske kan ta det hela stora greppet år ett. Det kan kännas övermäktigt då att man ser det framför sig. Utan börja i någon ände där ni känner att det är mest angeläget. Mm. Precis. Och arbeta er framåt. Att bygga på processen allt eftersom. Ja. Också ett sätt att vinna förankring för arbetet i organisationen. Mm. Men hur kommer man ens igång då? Hur börjar man arbeta och prata om prioriteringar i kommuner och regioner? Du visade ju lite på saker man behöver fundera på, fundera igenom. Ja. Ja, precis. Ja, men det är ju att man ett bra sätt är ju att titta lite grann på hur andra gjort. Finns det exempel på
förebilder som vi skulle kunna använda oss av. Och det skulle vi säga att ja, det finns det. Och en del, om ni hittar en del av det på vår hemsida, exempel. Ta kontakt, prata med folk, sätter in i frågan. Mm. Bra att du tog upp det, för det var också en annan fråga som kom. Finns det goda exempel som man kan ta inspiration av? Ja. Och finns det exempel på där man har tjänstemän och politik har gått lite hand i hand? Mm. Ja, men det finns många sådana exempel historiskt. Och det vet ju du, Karin, eller hur? Ja, Motala kommun är ett utmärkt exempel på en kommun som har arbetat successivt, långsiktigt över nu. Ja, vi är uppe i över 10 års arbete. Där man har byggt in det här arbetssättet i sitt ledningssystem för att få det att bestå också. För det är ju så här både i regioner och kommuner att folk byter jobb. Arbeten när man startar upp blir av olika slag, blir oftast personbundna. Hur gör man för att överbrygga en sån sak? Ja, men det är ju det vi vill komma ifrån egentligen. Fast det är svårt såklart, men det är just att man försöker binda in det i de rutiner man har. Och för att rutiner ska rulla på oavsett vilka människor som finns där. Och att man skriver in i sina reglementen och så, hur ska det här arbetet fortgå. Så att, det är väl en viktig sak. Sen kan man säga att det har gjorts prioriteringsarbeten i många regioner i Sverige. Där man verkligen har gått ihop, eller om man ska säga det. Det har varit enighet mellan politik, tjänstemän, verksamhetsföreträdare. Östergötland är ju en föregångare, men det har skett i Västerbotten. Västmanland, ja. Kronoberg och Kalmar är till exempel, ja. Andra exempel. Många, många som har gjort det här. Men det som har varit svårigheten, det är just det här att få det att finnas kvar. Att det inte blir bara en gång. Utan att det helt enkelt finns någon typ av rutin. Mm. Och där kan man väl säga att Östergötland har ju länge haft ett sånt här prioriteringsforum där man har diskuterat gemensamt mellan politiker, tjänstemän och verksamhetsföreträdare olika behov som då finns och som där det finns åtgärder och förslag på hur man skulle kunna tillgodose dem. För att komma fram till en gemensam ordning för prioriteringsordning för vad som bör tillgodoses av detta. Och det har inte varit den stora hela budgeten man har diskuterat då, utan det har varit en mindre summa. Men det arbetet har ändå haft en betydelse för lärande. Och att man har upprätthållit den kunskapen i bland de som ska fatta den här typen av beslut. Sen har man haft svårt för att se hur ska vi föra in det här i hela vårt budgetarbete. Och där kan jag tänka att man egentligen borde arbeta på det sättet som man kan säga att Motala har gjort. Det vill säga att man börjar underifrån. Och sen skickar man liksom de här med till exempel en sån här analys, verksamhetsanalys. Men där man också för in det i ett sådant, där man tar ställning till hur svårt är det här, vilken nytta skapar den här åtgärden och vilken är det här rimlig kostnad i relation till den nyttan. Så att, det finns fortfarande sätt att jobba med det här. Just. Mm. En intressant fråga här tycker jag handlar om olika huvudmän i det här också. Frågan handlar om det finns möjligheter för hälso- och sjukvården och socialtjänsten att samordna sina analyser enligt någon gemensam modell. Mm. Finns det exempel när man har gjort det inom regioner med flera kommuner? Jag skulle säga att det är fullt möjligt. Men tyvärr, vi har inte något exempel där man har gjort riktigt på det sättet. Däremot kan man säga i Motala så har man ju haft tvärs över olika nämnder och förvaltningar, till exempel skolförvaltning och socialförvaltning och dess tillhörande nämnder, där man har ju också det här gemensamma, ingår ju i det här gemensamma prioriteringsarbetet tvärs över de olika. Men vi håller på just nu med ett forskningsprojekt här som handlar om upprätthållandet av socialtjänstens funktionalitet i kris och krig.
Och därför att man kan säga att socialtjänstlagen har ju inte samma stöd för hur prioriteringar ska göras som hälso- och sjukvårdslagen. Men å andra sidan så säger de inte att det är förbjudet heller. Och när vi arbetar med den här frågan så är det just för att ta reda ut det här. Vilka principer skulle socialtjänsten kunna hålla sig till? Och jag ska inte föregå det resultatet, men jag ser att det finns många möjligheter att arbeta tvärs över olika områden utifrån de här principerna. Så det är välkommet helt enkelt. Mm. Kanske en sista fråga kan vara också då. Hur kan man arbeta med att skapa någon sorts acceptans i en organisation för att arbeta med prioriteringar? Att man kanske måste ta tuffa beslut om det handlar om att man har knappa resurser. Allt är mycket lättare när det är resurstillskott och alla ska få mer enligt någon bra modell eller enligt historiska siffror, vilket ju är sämre då. Men hur kan man jobba för att liksom organisationen ska liksom acceptera att det kanske måste tas tuffa beslut? Ja. Det här är svårt. Absolut, och det är därför vi jobbar på den här frågan. Att det bästa är egentligen att utveckla sitt prioriteringsarbete i goda tider. När alla är happy, happy och det finns resurser att fördela. Men, och att man då kan använda sig av det när det blir svåra tider. Men nu är vi ju inte där, utan nu är vi i det här svåra läget. Och då menar vi att genom att skapa den här systematiken, att kunna ha underlag som alla egentligen kan se och ta ställning i och diskutera runt, så kan det ändå skapa en acceptans där man får, man kan säga svart på vitt, att ja, så här ser det ut och de här prioriteringarna behöver vi göra. Och det finns någonting som är kanske värre än det jag ser i min, det jag har ansvar för eller så. Och att man kan skapa den acceptansen att alla vill ju ha ett bra alla vill ha en bra fungerande hälso- och sjukvård. Alla vill ha fungerande kommuner. Och därför så har ju, även om man jobbar i ett visst fält eller har ansvar för ett visst område, så vill man ju att det andra också ska vara bra, eller hur? Så att det är väl det man behöver jobba med, att man ser det gemensamma ansvaret för helheten och inte bara för sin del. Och det där kan ju svida naturligtvis, men det är en strävan. Och det kan man ju säga att kommundirektören i Motala, Peter Ingesson, och hans nära medarbetare, Therese Hjelmroth, och Peter, han har ju alltid lyft fram det här att det är kommunen vi jobbar för. Och det tror jag är ett sätt som kan vara framgångsrikt faktiskt. Att man skapar den inställningen. Otroligt spännande. Tusen tack Barbro och tack Karin för att du summerade frågorna. Jag har ett par reflektioner. Vi har några minuter kvar, så jag tänkte att jag ska ta dem. Och min första tanke är ju att i många kommuner som jag möter så har man den här stora frågan, hur många skolor ska vi ha? Och hur många särskilda boenden ska vi ha? Men nu visar ni att frågan om prioriteringar är ju mycket, mycket mer finmaskig än så. Man kan jobba med prioriteringar på ett mycket mer finmaskigt sätt. Men jag har ett par frågor. Ni pratade här precis i slutet om betydelsen av ett kommunperspektiv och ett helhetsperspektiv. Men kan en början vara att låta respektive nämnd jobba med tydliga prioriteringar inom sina områden, så att man kanske slipper? För i många kommuner så uppstår det lite nämndspartier. Man värnar sin verksamhet, utbildningssidan eller den sociala sidan eller kultursidan. Kan man börja i att inte efterfråga helhetsperspektivet utan efterfråga prioriteringar respektive nämnd förvaltning? Absolut. Ja. Det är ju så också den här modellen är uppbyggd. Man börjar i sitt eget häng och där arbetar man fram sina prioriteringar. Och när man ser att det här är större än vårt område, eller det här mäktar inte vi, men det är en viktig fråga för kommunen, ja, då lyfter man upp det till ett gemensamt forum. Men man ska först ha gjort sitt eget arbete
Och när Motala tog kontakt med oss så tänkte väl vi att för oss hade det varit naturligt att vi hade börjat arbeta med socialnämnd och socialförvaltning eftersom det där också hälso- och sjukvårdsfrågorna finns. Men de hade ju en önskan om ett större helhetsgrepp där alla skulle kunna tillägna sig det här arbetssättet och det gick ju alldeles utmärkt. Nu kan man säga då, vad är Motala för kommun för någon kommun? Jo, men, ja, de har ju 44 000 invånare, en omsättning på 3,5 miljarder. Så att det är liksom en skapligt, för svenska förhållanden, skapligt stor kommun. Det finns mängder av kommuner som är betydligt mycket mindre. Och en del som är megastora då förstås i jämförelse med det här. Mm. Och det gäller väl för varje kommun och region också att hitta det sätt som man kan se att här kan vi få framgång. Och ibland kan det handla om att man börjar något lite, något mindre avgränsat för att skapa ett gott exempel som sen man ska kunna utveckla inom andra områden också. Just det, men så det ibland kanske... kan det vara bra att ta helheten, så det är ju olika. Så man får titta lite grann på sin egen kommunorganisation och fundera på i vilka existerande forum kan vi ha den här typen av samtal med varandra. Ja. Och då tänker jag att det som ni pratar om prioriteringsforum, det kanske är budgetberedning i vissa kommuner, att man har de här övergripande samtalen. En annan sak som ju också dyker upp i många kommuner är frågan om geografi. Det är inte bara frågan om vilka behov som finns kanske inom skolans värld eller inom socialtjänsten, utan också var saker ska finnas någonstans. Ja. Är det någonting som ni har kommit i kontakt med? Har ni jobbat med den frågan i Motala? Inte egentligen, fast vi kom också in i den här skolfrågan som du lyfte här i början. Vilka skolor ska finnas och så. Men det där är ju en jätteviktig fråga naturligtvis och en väldigt politisk fråga. Nu är det ju så att de här arbetssättet, den har ju utgått ifrån hur behoven ser ut. Och det är klart, de har man tänkt utifrån ja, men hur det påverkar hälsan och så. Men man skulle ju mycket väl kunna använda sig av det om man har ett mål till exempel som handlar om att människor ska inte ha längre än si och så, eller de ska kunna på den här tiden kunna ta sig till en vårdcentral. Det får inte ta längre tid än så med offentliga transporter eller hur man nu tänker. Det skulle ju kunna vara ett sätt att komma fram till var behöver vi ha de här vårdcentralerna och det var också rimligt om man skulle slå ut kostnaderna då per capita. Alltså är det här rimligt att vi satsar de här resurserna på någon vårdcentral där som egentligen ganska få kan besöka? Hur ska vi hantera det här? Där kan man väga de olika alternativen mot varandra genom att ställa upp det på ett sånt här sätt. Och man kan ju bygga på den här. Nu visade jag ett schema liksom där de här svårighetsgrad, nytta och kostnad och så finns. Men man kan ju tänka sig att när man har gjort den rangordningen att man sen också lägger till andra kolumner som kan handla om ja, men hur ser kompetensen ut? Ja, men den kan ju avgöra att ja, men det här som vi satte ganska högt prioriterat, ja, men vi kan inte tillgodose det. Vi har inte den kompetensen här. Ja, men då får man fundera över hur ska vi lösa det då? Eller då får det bli lägre prioriterat. Eller vi får tänka oss att nu får folk söka sig till någon annan kommun eller till en annan region. Eller så ger du upphov till en investeringsönskan. Ja, eller gör det. Man måste satsa på någonting för att tillgodose det här. Och man skulle kunna tänka sig att man har en annan kolumn som handlar om geografisk tillgänglighet. Hur påverkar det vår rangordning om vi ska också ta hänsyn till det? Mm. Och då kan också kostnaderna bli annorlunda. Och så här. Så att det blir en resonemang fram och tillbaka. Och men det är ju du säger, målen är ju lite det viktiga. Ett mål kan ju vara hela kommunens livskraft. Mm. Och sen får man då fundera på vad är det vi menar med det då? Jo, att det ska finnas vissa resurser, vissa service. Ja, så jag tycker det här är så otroligt spännande och att se just hur kan man utveckla tankarna runt för att få
alla ska kunna få en gemensam bild av att det är det här vi diskuterar, det är på de här grunderna vi nu för de här resonemangen, och på det sättet så kan man vända och vrida på sina beslut eller vad man kommer fram till. Så en sista liksom lite reflektion från mig då, det är att om jag då sitter och är kanske ledamot i en nämnd eller i en kommunstyrelse eller kommunfullmäktige i en kommun som inte jobbar på det här sättet, så det jag kan göra själv då, det är kanske att titta på den här presentationen igen, på de här bilderna, ta till sig de här nyckelorden om vilka värden man ska ha koll på, titta på det här med strukturer och process och så vidare och fundera på hur tänker jag? Mm. När jag tar mig an ett beslut och sen så hoppas att det blir ringa på vattnet. Ja, men precis. Ja, jag tänkte det. Man gräver där man står, brukar man ju säga. Och det är ett jättebra devis helt enkelt. Och det gäller även det här. Jättefint. Återigen, stort, stort tack Barbro och Karin från Prioriteringscentrum på LIU. Vi är så stolta över att ni finns just på vårt universitet. Nu så ska jag bara, innan jag släpper er för lunch, berätta om vår CKS nästa seminarium. Det äger rum den 23 maj, det är också en torsdag. Och rubriken på det seminariet är: saknas det ett landsbygdsperspektiv på svensk krisberedskap? Det är också ett otroligt aktuellt ämne. Okay. Och den som vi har bjudit in då heter Veronica Strand. Hon är docent i statsvetenskap från Umeå universitet. Så då har vi en gäst långväga ifrån i vårt webbinarium. Men återigen, stort tack alla som har lyssnat och stort tack igen Barbro och Karin för att ni kom. Och tack Marie-Louise för att du skötte tekniken med den äran. Tack. Nu tar vi lunch. Hej på er. Tack så mycket. Hej då.